I 6 hela veckor har vi spelat tillsammans under ledning av Anders Neglin. Big round of applause. Ni känner vår eminenta blåssektion. Leif Lindvall, Magnus Johansson, Urban Wiborg och Johan Stengård. Och ni vet hur man njuter av strängmusikanterna Lars Welander, Håkan Björnheim och Sam Bengtsson. Och ni har hört Jörgen Ingeströms syntklanger i regnbågens alla färger. Jörgen Ingeström. Och era öron har smekts av rösterna hos Monica Svensson, Agneta Olsson och Diana Nunez. Och så förstås slagits av styrkan, modet och den befriande dårskapen hos Peter Milefors. Milan! Själv heter jag Bengt Palmers och tackar för mig.